Nu måste vi gå offline på Steam. Och så ska vi säga låtsas som att vi inte har några vänner online. Det här är liksom en ursäkt till varför jag ska kunna spela solo queue, helt enkelt. Sådär, yes, nice. Ja, jag har ju då 0 vänner på Steam som ni kan se. Så jag har inga vänner online, så jag måste spela själv. Snyft. Skitsamma, vi ska spela i en bana idag. En bana ska vi spela, inte 2, inte 3, inte 4, inte 5. Vi ska spela en. Det är Mirage som gäller, det är inga konstigheter. Vi bara kör, de håller på, det är en grej. Shuriba dam dam, coming straight from the gutter. You know you gotta holla when you see the freaking dollar. Shuriba dam dada, straight from the gutter. No, you gotta holla when you see the freaking dollar. 5, 4, 3, 2, 1. Bam! Och där kör vi 10 av 10, jag är the last one, let's go! Den här banan har jag aldrig spelat på förut, så jag vet inte hur det här kommer gå. Det kan gå hur som helst, alltså vart ligger ens A-site, vart ligger B? Vi ska rava lite sen, glöm inte bort, vi ska rava! Vi måste dra fram skärmen som The One and Only Heaton gjorde i sina gamla dagar. Fram AWP. Åh, no scope! Åh, en till no scope! Samuel vet vad väntar på en kill. Åh, miss! Åh, det är miss igen och jag dör. Sanningens ögonblick. Vilka kommer vi med? Är det ryssar? Är det svenskar? Är det polacker? Hello guys! I can go A. Jag kör på mitt main-konto kommer jag på! Fuck, vi kan inte trolla. Where are you guys from? Remove any doubts in your head. It's us or them. Hello? It's not interesting where we are from, right? Va? Does it matter? Yeah. No, I don't think so. Yeah, okay, Russia, I got it. No, I'm not, but thanks. Fan, vilket tråkigt lag! Bam! Oh! Please, where are you from? No, doesn't matter. If we win, you erase it anyway. If we win 16-0, can you tell me then? Yeah, only then. Yeah, okay. unless you're not cheating. Okay. No spin bot. Om vi vinner med 6-0, då får vi reda bort den härifrån. Okej, okay, det är. Vi har en deal. Fan, det var länge sedan jag bara spelade såhär riktigt såhär seriöst. Akta på det. Vi har en P90 och vi rushar. Vi ligger först! Samuel vet vad ligger först, vad är det som händer? Samuel står på händer. Nice run guys. Alltså varför vill han inte säga vart han är från? Jag förstår verkligen inte. Varför är hela laget helt dött? Vi kollar hans profil bara. Den är privat. Okej. On slope. Nice. Jag har inte dött den. Tänk om inte jag dör på hela gamet. Då får jag en guldstjärna. Jag har inte dragit ett intro än. Hallå allesammans. Välkommen till en ny video. Den är inte gammal, jag lovar er. Glöm inte att lämna en like på den här videon. Då skulle jag bli jävligt glad. Alltså riktigt jävligt glad. Och glöm inte att subscriba på kanalen om ni är nya. Rollen baby. Oj. Alltså tänk om vi vinner med 16-0 på riktigt alltså. Woo! Jag har 0 deaths. Alltså, I'm Russia. I'm not Russia. No, you think that I am. Yes. But why? You sound like a Russian little boy. Palace! I'm coming! Titus. Jag fick 2 efter... Nej, jag dog! Fan, vad dåligt! Ah, vad dumt av mig! Men vi vinner rundan! We are playing Mirage. I'm going to push Palace. Get some frags. Jump down to A-side. Maybe knock someone. I don't really know. Nej, så på handen. Din lilla jävel alltså. What? Swedish? What? Swedish? No man. It's Russia. Bam! Nej, vi måste vinna den här rundan. Det är så jävla viktigt. Vi måste ha 16-0. Kom igen. I believe in on the net. Kom igen. Palace. Radon. Fuck. Nej, vad gör du? Åh nej, vad har han för jävla vapen? Bror, vad har du för vapen? Skjut inte ett jävla skott. Alltså jag blir rädd i min själ alltså. Fan. AWP, let's go, let's win this shit. All right. 1-2, 1-2. Gosh, calm down. 9-0. Tänk om det blir 16-0. Alltså jag kallade det, jag fucking kallade det. Can you sign my profile then, please? You got private profile, so... I can't, man!
Vi har 10-0. Vi har fucking 10-0. Jag kommer få veta vart han är ifrån. Yes! Can we get some hype in the chat, guys? Hello! Jag ser inte ett skit i den här masken. Jag ser fucking inte ett skit. Vart är de? Åh nej. Åh nej. Alltså om jag får en kill i den här masken. Måste vi kunna se någonting? Okej, vänta. Vi tar åt den här. One in front of connector, connector. Oh fuck, connector sucks. Oh! You're cheating. Jag älskar mitt liv! Jag fuskar så fucking mycket. Nej, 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 nej! Fuck! Nej, jag måste freda på vad han heter, helvete! Nej, nej! Åh, herregud, han säger vad din röv alltså. Vilken jävla kung, vilken jävla kung, vilken fucking kung du är. Snälla, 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 snälla. Fucka inte upp där nu, fucka inte upp där. Nej, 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 nej. Åh, du är low också, du är low, du är low. Åh, vilken fuck, nej! Nej! You never will know my country. Åh nej, vad hände? Jag är tillbaks, back on track, baby. Do you have a multiple air? I don't know. Last low. Jävla duktiga på det här spelet. Okej, 16-1, det kan man inte klaga på heller. Så jag ska bara hålla käft, okej. Sista rundan nu, kom igen, nu pangar vi. Höger knän, kom igen. 1-2, 1-2. Maybe it's undergrundet is död. One mid, he's very bad, nice. Jo! Okay guys, rush B or rush? Hey, just rush I for the entirety of this game. Okay, yes, sounds let's very lose nice. Let's lose 16-14. Nice! Woo! Knife! Okay, fuck yeah, yeah. Global! I'm already global, fuck you, mate. Rankan! Jag är skitnöjd, jag hoppas ni är nöjda. Det här var amazing game. Jag fick inte de bästa statsen, men jag gick 14-2-5. Alltså 5 deaths, det är inte mycket. Det är inte mycket, det är 1-2-3-4-5. Det är 5 gånger, alltså det är inte mycket alls. Om ni tycker videon, om ni vill ha fler sådana här videos, glöm då att trycka på gilla. Och kommentera jättegärna. Kommentera vilket land ni tror att den här snubben är ifrån. För jag har ingen aning, för han sa ju inte nu. Jag tror han är... jag har fan ingen aning. Inte svensk, han är inte polack. Eller det är det han kan vara. Antingen är han polack, ryss eller något annat. Jag vet det fan alltså. Jag har svårt att höra alltså. Kommentera vad ni tror. Glöm inte att subscribe på kanalen nya. Glöm inte att följa mig på Instagram. Samt på vet och like alla mina bilder. Ha det bra. Hej, peace out.